Ik kan je hard mode, et som alltid har så godt connection i. Jeg vet ikke godt det gang. Det. Oh, jeez. Oh, ja. Det shot, Larry. Fire away! Hvor er jeg? Det kan ikke være alt. Hvor er jeg? Nej, det skal jeg. Nej, du kan ikke bruke andre kasser. Nej? Og jeg går endelig jam, og så måtte du ikke. Nå, det blir låta for Ja, det er så har jeg ikke i kasser. Oh my god! Du kan stikke på! Try our high and app. Can you hear something approaching? Uh-oh. All of a sudden, I really Det er want nok så to brutalt play. der. Wow! We fucked up! Kom igjen! Fick that tar. Yeah, og så bare vata, og så coffee there. Levi! Fucking Levi. I don't want this, I'm out. Oh yeah, så hette det då. Oh, Okay. excellent. Esbjørn, stål Ja, på men jeg som der til. stål på med køyre en kassa. Køyre en kassa midt i luftene. Aller mittast alla stedene. Og halta ned. I see someone. I see that. Esbjørn! Let's jump! Jump! Oh shit! Det er gøy! I think I do. Could What the fuck magic have you done? No, this is science. Oh! Hva var det someone? Hva skal han igjen? Hva kan med? Fucking Esbjørn distraherer alla tryner. Ja. Han har ganta kallar Alzheimer så lågt kört. Jag ska upp på allt där. Det är så kört nu, så jag vill bara hoppa att... Ja, køyre till venstre. Ja. Venstre, upp! Och jag kan inte lagra upp, men jag kan notla. Wait, jeg kan hjelpe! Jeg kan hjelpe! Det är mycket det. Tack Ah! för det. Levi! Ja, det är mycket klart. Levi, du hjälper! Du tjänst något! Yeah! Okej, Levi. Kan se på mig. Nej, vad skit det på. Det är Rickman Kasso. Ja. Den här character bara useless. No, I'm fucking going to bed. Yeah? Really? Fucking fuck off. Okay. Och han går till att fucka allt upp om bara. That's my job! You're fucking useless. Okej, Esbjørn. Vi startar köja till YouTube. Du kan inte köja det så spel. Så där istället detta. Skjut jag där. Let's get me going, Asbjørn. No, Simon! Jag vet inte hur jag Hjälp ska oss, köra. Asbjørn. Du ska bruka han till att hjälpa mig. Okay, let's do this. Eldrak på I'm sånt. boja hjärtat inte, kanske. Som man inte kan. Jag vet, de var ner. De var ner. Oh, ja. Levi. Make Okay, yourself share me out. Kom åt där. The black good crew. Oh! Black crew. Good crew. Oh, yeah. Okay, skriv latter, please. Nu är det jag ska bara släppa. Kan ich Ah, Jag gör inte det, det. Jag gör inte det. Gör du? adventure. Jag gör inte det. Oh shit, pass på. I'm fucked up. Ah! That really hurt, Charlie. Oh. Yeah. That's more like it. You have farmer kan du göra det, right? Jag kan bara inte hette och trycka på det. Nej, jag vet inte hur gången kan du Okej, kör vänster och vänta upp. Okej, kör för till vänster. Faktiskt, det vi ska föra av faktiskt. Levi inte bra. Levi gå föra av ordla. Ja, ända. Okej, Levi kör till vänster. Poke it with a stick. Där är kanske. Där är kanske. Du Jo. watch you. It's a lost cause. Nej, det är klart, Simon.
Han pushade! Han satt mig! Nämnda vid nösne. Skoppa med! Hoppa! Skoppa inte! Vi måste spela, vi måste spela. Spela Podcast. GG. Levi, stackar vi hammaren då. Här var jag göra, goddammit! Alltså hugga med, alltså jag orkar inte göra det. Jag kan bara göra så att det är logging som jag får in. Jag hade inte det som character designer. Nu ska vi gå. How good designer så säger. Yeah. Wow. Kill me, dude. Oh shit! Du svajar, va? Majestic shit det där är get mig. Hur är det du bitcha? La la la. Så! Så! Yes! Jag vet inte hur mycket jag vill göra. Come on. Gaspar. Skammarska. I fucked up. Yeah. Levi, return the favor. What do you mean? Ett nöje. No! You could jump. That's majestic shit there. Give it magic to get the shit on. Espresso! Jeg klarer det. Kan inte du? Jeg klarer det. Jeg klarer det, dude. Jeg vet hva vi gjør. Okej, kan inte se vad det Kingdom. Vi tar en ena för bruk för Esper, men han sitter och tar sig vid någon annan. Vilken damer jag got. Fucking wizard problems är det. Wizard problem 101. Kan inte. Ja, if I wizard Levi the experience. Okay? Levi, do your shot. Kan inte vi? Do your shot. Oh shit! Pew! Pew! Åh, så bra. No! Stop this war right now! Crunch. Se vad SVT McLock by here. Load that shit up! Vi får bruka... Oh shit. Oh shit, så vad... Early glass.